Situationen för världens hav är kritisk. Ofta drabbas fattiga länder värst. Men utvecklingen går att vända. Därför har Sverige och Fiji tagit initiativet till FN:s havskonferens. I juni samlas världens länder i New York för att rädda haven. Haven har ju dämpat effekten av klimatförändringarna hittills ganska dramatiskt genom att både absorbera värme, vilket har gjort haven mycket varmare än de annars skulle vara, och absorbera koldioxid. Och det här har gjort haven mycket surare än de annars skulle vara. Det här påverkar ju de marina ekosystemen väldigt väsentligt, väldigt dramatiskt. Och det påverkar fiskbestånd och hur människor som lever utav fiske också har möjlighet att göra det. Och det här är ju speciellt dramatiskt för fattiga länder och den miljard människor som är direkt beroende utav fiske för sitt livsuppehälle och sin överlevnad. Vi måste ställa om till ett fossilfritt samhälle. Och här har ju Sverige tagit på sig den rollen att vi säger att vi ska bli ett av världens första fossilfria välfärdsländer. Vi ska gå före, vi ska visa att det är möjligt. Ett av de riktigt stora problemen är den växande mängden plast som vi har i havet. Naturen kan inte bryta ner plasten utan det smulas sönder till små mikropartiklar som skadar djurlivet i havet och i förlängningen också kommer skada oss människor. Vi måste arbeta förebyggande och förhindra så att mer plast kommer ut i haven. Vi måste skapa nya, smartare material och vi måste samla upp det plast som redan finns i haven. Vi måste ta hand om havet och den resurs som är på ett bra sätt och ett hållbart sätt. Och ett hållbart fiske är en viktig del i det och en havsbaserad ekonomi skapar också möjligheter för fler människor att kunna ändå få en lönsamhet och bidra till en global livsmedelsförsörjning. Det handlar om tekniska lösningar och om samarbete med andra länder för att förhindra också illegalt fångad fisk och att den säljs då i butikerna. Hållbara hav är en viktig förutsättning för mänskligt liv, men det är också en viktig förutsättning för mänskliga aktiviteter och inte minst i transportsektorn. Sverige ligger väldigt långt framme när det gäller hållbar sjöfart. Vi ska befästa den positionen och utveckla den självklart, men också trycka på så att vi får regelverk på internationell nivå som främjar en hållbar sjöfart och hållbara hav. 2015 tog regeringen fram en maritim strategi som pekar ut målen för vårt arbete. Och att arbeta internationellt är en viktig del av det. Och den här konferensen är ett viktigt steg i att skapa både förståelse, insikter och konkreta förslag.